Det är klart att det inte blir någonting när du inte har någon slända. Slända? Den måste jag ha. Vad kostar den? Den är inte till salu. Men om du gör mig en gentjänst så kan du få den som morgongåva på din bröllopsdag. Den tredje natten i Jäxan som vanligt med bägaren fylld utav drogen. Hon talade vackert till prinsen om att befria honom från plågor. Och prins Hatt tog bägaren och tände, tömma den i ett enda drag. Men imorgon vill jag ha din gåva.